999 000. Yo, what up? Det här är en film som typ så här, tack eller någonting. Som ni flesta vet så håller vi på att flytta, därav är ju de här lådorna där. Den här kanalen har vuxit som fan den senaste tiden. Och det är faktiskt helt sjukt. Det är liksom tack vare er den här kanalen liksom är vad den är, helt enkelt. Till alla er nya som sitter där och tänker, ska jag prenumerera på den här killen? Vem är den här snubben egentligen? Gör han faktiskt någonting som är intressant? Tryck på prenumerera-knappen så får ni helt enkelt se ifall det är någonting för er. Jag skulle i alla fall bli jättetacksam ifall ni gjorde det. Och till alla er som har varit från början till nu eller kommit in på senare tid, hoppas ni fortfarande gillar kanalen. Det är faktiskt helt sjukt där. Till alla er som trycker på gilla liksom innan ni ens har sett klippet, det är ju, ni är ju fan helt... Men nej, seriöst eller? Jag håller på att filma här! Så jag tänkte liksom så här, vad ska jag kunna göra för att visa vad som händer här? Lösningen blev ju ett montage såklart. För inte dra ut på tiden längre än vad jag redan har gjort. Ni är helt fantastiska i alla fall och jag hoppas ni stannar kvar och... Som sagt, alla ni som är nya, tryck på prenumerera-knappen. Och så glöm inte bort den här lilla ringklockan. Så ni inte missar någonting när jag lägger ut någonting. Så jag tycker vi bara kör igång med det här montaget så ni får se vad som faktiskt händer på den här kanalen. Så, kul i montage! Jag backar där väl. Ja, det kommer. Nej! Akta, åh! Oh. Fuck! No! No! Oh. No! Men vi kan ju gå och snacka med dem och så kan vi se om vi kan köpa den. Inte nu. Nej, vi får väl se vad som händer. Ah! Det är svinot där det är! Dimmer det i facet! Åh, så mysigt! Fy fan!
Oh shit. Hey, fan. Men va? Hur fan är det ens möjligt? Va? Yes! Nu börjar jag bli nervös. Wow! Shit! Och som alltid, peace out. Hej då. Säg hej då. Och som alltid, hej då. Och som alltid, hej då. Vänta. Och som alltid, peace out.